Oh, Richard, du kan inte hindra henne från att träffa Louis. Minns du hur du var när vi blev kära? O, för otrolig, för det var du är. P för pudding för... Nicole, var är du? Fort, pappa kommer. Det gick bra! Det är klart att jag minns. Doktorn fick inte bort alla strängar. Richard, din mamma har aldrig varit så här glad. Eller snäll. Du får inte förstöra det. Okej, jag pratar med henne. Okej, så planen är att vi puttar på DVD:erna som utlöser råttfällan, så skickar golfbollen dit, så sätter igång dominobrickan, vilket sätter igång en leksaksfisk som kommer slå på fläkten, vilket kommer skicka sköldpaddan till repet, han byter igen, och så skrivbordet faller och skickar farmor Jojo genom fönstret, han använder sina mamelucker för att landa säkert i Louis armar. Är alla klara? Kanske kan vi bara öppna dörren. Oh, tack, pojk. Hallå, gullesvans. Nej! Jaha, det var det ansiktet. Bort från min mamma! Ut ur våra liv! Jag är här i huset! Ja, oh, det finns bara ett sätt att lösa det. Oh, sänk inte era nivåer och visa manlighet genom fysisk konfrontation. Du har rätt, farmor Jojo! En duell är en bra idé! Jag tänkte säga att vi kan lösa det genom att sätta oss och ha en lugn och trevlig pratstund. Jag tänkte föreslå sten, sax, påse. Okej då! Duell blir det! En man är till kött med händerna! En man tvättar inte byxorna förrän det står av sig själva! En man kliar den del av kroppen han vill offentligt och skäms inte! En man dricker direkt ur mjölkpaketet och spiller han så torkar han med en strumpa! Så, det blir svårt att avgöra vem av er som är den bästa mannen. Men vi ska göra ett manligt försök. Mina herrar, i ett första prov blir hårväxt. Ja, då var jag. Men hur? Pojk, jag är 72 år gammal. Jag rakar mig 17 gånger om dagen. Och medan du pratade nådde mitt näsor under läppen. Och vinnaren är Louis! Va? Men kolla mina hakfjun! Psst! Nästa rum! Mans sittande! Mans mat! Den är rå! Så äter en man! Nej, det är rått! Det här är den mot! Mans visslande! Jag kan göra det bättre med bara ett finger! Mans dö! Kuggfråga. En riktig man dansar inte. Och så sista utmaning. Visa era känslor! Va? Ja! Alltihop var trick för att få att möta mannens mörkaste, djupaste skräck. Att prata om era känslor. Slöseri med tid. Det finns inget att prata om. Åh, Richard. Din pappa då? Jag trodde du förstod att han inte gick för att köpa mjölk. Jag vet. Det är bara det. Jag verkligen. Jag vet. Jag gillar honom också. Men ja, han kände inte så. Kom igen, släpp ut det bara. Kom igen, pojk, så jag är bara orolig att du gillar Louis mer än mig. Och då försvinner du med. Var inte dummare än du redan är. Din hjärna kanske stannar totalt. Vet du, jag vill bara att du ska vara lycklig. Louis!